besök i fåtöljerna. Välkommen säger vi till Bertidos och till Barbados. Vad trevligt. Tackar. Tackar. Det, alltså, man undrar ju någonstans, är det så liksom att ni känner varandra på något vis? Gör ni det? Ja, på ett eller annat vis känner man varandra. Man träffas ute på banorna. Ja, det gör man. Inte så mycket som förr. För några år sedan, då var det mycket mer nonstopdanser. Och det är det tyvärr inte idag. Nej, inte på samma sätt. Nej. Kan man, bara för att det ska liksom, kan ni göra en liten kort varudeklaration, berätta? Barbados, vad är ni för några? Vi är ett turnerande, hårt turnerande band som spelar land och rike runt, som många andra. Och vi släpper en ny skiva nu, givetvis. På onsdag, 18 maj. Och kör stenhårt och försöker möta glad publik. Bertidos? Ja, det är väl samma för oss. Vi har släppt en ny skiva. Fast ni har en tjej med. Absolut. Ja. Det måste vara lite kvinnlig färgen. Ja, det är bra. Det heter. Jag tänkte nämligen så här, i och med att ni inte känner varandra riktigt bra så tänkte jag att då kan man göra en grej av detta. Helt enkelt att ni ska få svara på frågor om varandra. Förstår ni? Okay. Vi ska göra lite enkelt, så ska få bli sant eller falskt. Ni ska få välja på detta. Och jag tänkte, jag tror jag börjar med att vända mig till Barbados. Frågan är, det handlar om Bertidos. Sant eller falskt? Bertidos är en riktig familjehistoria. Marcus farfars far, han startade orkestern redan 1928 i Markaryd i Blekinge. Sant eller falskt? Ja. Ska vi betta? Nej, vi kör på sant. Sant. Det är sant. Ni kör på sant. Är det sant? Nej. Nej, det är klart inte. För Markaryd ligger faktiskt i Småland. Ja, just det. Ja, precis. Det visste vi. Men det är en familjehistoria. Ja, det är en familjehistoria. Min pappa startade bandet 1955. Så var det. Ja. I Vilsö. Det borde ju bli. Nej, det var inga poäng. Inga poäng. Okay. Får vi en fråga till er? Sant eller falskt? Mm-hmm. Basisten Peter Samuelsson fick betala inträde till en av Barbados spelningar en gång. Sant eller falskt? Det är sant. Sant. Det är sant. Jag tror är det sant? Att det är sant. Ja. Berätta, vad hände? Nej, vi spelade på ställe och jag hade glömt mina kläder i bussen. Vi skulle byta om för vi skulle gå upp på scen klockan 9. Ja. Och sen så det började komma folk och jag var lite sen och det hade varit lite strul med soundcheck och sådär. Så jag ut i bussen, hämtade grejerna och sen skulle promla mig förbi kön så. Och så i vakna, här kommer du inte in, du får ställa kön som alla andra. Och jag såg klockan börja gå och jag stod där med min påse där. Och sen, det är jag. Ja, det sa jag faktiskt. Jag är på affischen. Det säger alla. Så jag stod där. Och sen när jag kom fram så fick jag betala entré och sen så, ja. Fick du spela hela kvällen? Ja. En poäng då, säger vi. Tack så mycket. Tackar. Då vänder jag mig till er igen. Bertidos gillar äventyr. En gång så bytte de orkesterbussen mot skotrar och åkte i lågskor och jeans i minus 26 grader. Sant eller falskt? Det låter ju faktiskt som en grej som man skulle kunna göra. Absolut. Ja, du får bestämma. Visst, jag säger helt klart sant. Ja, det är jättesant. Det är jättesant. Tyvärr. En hemsk historia. Vi får berätta den en annan gång, för nu ska ni få en fråga istället. Men nu har ni en poäng. Barbados heter Barbados bara för att Magnus Carlsson inte tyckte om namnet på sin egen hemort, nämligen Frufällan utanför Borås. Sant eller falskt? Okej, det där var ju lite knivigt. Nej, det stämmer inte. Nej, vi tror att det är falskt. Det var ju synd. Ja, det stämmer ju. Det är ju falskt. Det är faktiskt falskt. Ja. Varför heter ni Barbados? Nej, vi ville då, på den tiden så ville vi inte ha ett namn med dubbelnamn faktiskt. Utan vi ville ha någonting med en positiv klang, det var det vi brukar säga. Egentligen så blev det som det blev. Utomsättat. Utomsättat, och det var viktigt att det skulle. Då tar vi en fråga till er. Eller hur? Det stämmer väl? När Lasse Åberg kom fram till Bertidos och frågade efter idolkort så fick han inget. Sant eller falskt? Så gör ju inte ett dansband. Falskt. Det är falskt. Det är falskt. Är det falskt? Nej. Tyvärr är det sant. Det är sant. Berätta, vad hände? Men det var inte så att det inte, för dansband gör ju inte så. Vi är väldigt trevliga och generösa mot vår publik. Men nu var det så att de här korten var ju slut. Och jag tyckte att när den här mannen kom emot mig så tyckte jag att men det här är någonting bekant av honom. Så jag sa lite vänligt, men kanske du kan ta idolkort nästa gång du kommer till dans till Bertidos. Gjorde han det? Nej, han har inte kommit än. Men om han säger det här nu så lovar jag ska skicka en hel bibba med kort till honom om han vill ha det. En sista fråga till er då. Ja.
Barbados har legat på amerikanska Billboard-listan. Sant eller falskt? Det där lät ju coolt. Mm. Eller? Ja. Nej. Inte? Jo, visst lät det coolt. Ja, ja. Är det sant då? Jag tror inte. Men du bestämmer ju allt det som görs. Jo, jag hade gärna hoppats att... Men kanske framöver, men jag tror att det är falskt, ja, som det är nu. Och det är... Alldeles sant, ja. Ja. Rosalita var det, va? Ja, det var årets utländska nykomling. Och vad roligt. Ja, jätteskoj. Hörrni, jag vet inte riktigt ställningen. Jag tror att det var så att det blev jämnt, eller hur? Ja, absolut. Men bara för att ni ska kunna lära känna varandra lite bättre så får ni här en Bert Idos-platta. Oh. Och här får ni en Barbados-platta. Oh. Tack, ja. Tack så mycket. Och hoppas ni får lära känna varandra och njuta av musiken. Tack snälla. Tack. Vi ska ta paus här ifrån studion. Fortsätt då att ringa in och vinn videokamerorna som vi har. Vi har laddat med 100 stycken som kan bli era. Alla med lott kan ringa på detta och telefonnumret är 099-315-70. När vi kommer tillbaka, då är det dags för Treans Bingo. Vi ses!